Nu ska vi splitsa en Dynex 75, en extrem lina, en 100% Dyneema fiber som är polyuretan coated. Då börjar vi på detta viset från änden, så gör vi en markering på 30 cm. Sen ska vi ha ett öga och det brukar bli ganska bra med 25 cm emellan. Då är vi så. Har vi de två markeringarna. Här vid 25 cm här, nummer två alltså. Där går vi in med splitsnålen. Och ska vi gå in i centrum mellan trådarna. Då får man titta så man verkligen hamnar i mitten av linan. Där går vi in med den främre delen. Så. Här går man bara igenom så här. Lägger den om. Låt så. Så drar vi ut vår andra markering. Där. Öppnar vi upp linan lite grann. Söker upp centrum där. Så man har lika många trådar på vår sida. Nyper upp ögat. Går igenom. Jobbar över, bränger över loopen där. Så. Här. Går man igenom med nålen. Så. Så går man tillbaks för att få ut lite spänning i linan. Så. Vrider runt den så. Sträcker upp. Vrider vi på linan. Vänder den här. Och så nära som möjligt. De här looparna ska vi försöka gå in och hitta centrum. Där för vi ner hela ögat. Vränger över. Så. Då ska vi ta den änden och ska komma in i inre höljet här. Tar vi en nål. Går vi in, lirkar vi in den så den kommer precis i centrum. Lägger in Dynexen. Sträcker till. Ungefär en 10 cm från änden. Börjar plocka ett par trådar så här. Bara för att göra en snygg och smidig avslutning på splitsen. Klipper vi bort dem. Klipper det sista där. Sträcker ut den så. Så jobbar vi in den så. Där. Så är splitsen klar där. Och den fungerar då utmärkt på schacklar. Dylikt. Man gör en stort öga. Man loopar den över så. Dra fast den så. Kan du sätta på vilken schackel som helst. Så är den klar.